Ja, god dag. Nu får ni ursäkta om det är lite skakigt och darrigt. Jag står mitt i Washington DC och gör bort mig på det här viset. Filmar mig själv. Folk står lite där runt omkring och undrar vad det är för jävla clown och vad han håller på med. Men clownen är i DC för att gå på hockey. Vi ska kolla in lite Capitals i dagens avsnitt, tänkte jag. Och för att markera att vi är i Washington så tänkte jag att ni skulle se här då. Ni har kongressbyggnaden under renovering i bakgrunden. Hoppas jag ni ser. Nu ska jag ta mig till Verizon Center i Washingtons Chinatown. Och där får vi se vad som händer. Ja, som sagt, Verizon Center. Och här gör jag bort mig ännu mer, för här är ännu mer folk. Och de har till och med ropat och skrikit åt mig när jag försökt greja här. Men som sagt, vi är mitt i Chinatown och ni ser i bakgrunden, hoppas jag, skylten för Verizon Center, Washingtons hemmaarena. Det är alltså, tror jag, den enda hockeyarenan som är skyltad med kinesiska tecken också. Ja, sådär ja. Nu är jag inne. Jag behöver inte skämma ut mig lika mycket. Jag är på pressläktaren inne i Verizon Center och här på just den pressläktaren är folk van vid att journalister beter sig som fånar. Ja, Verizon Center är nu så länge väldigt tom. Jag har ju för vana att komma väldigt tidigt på matcherna. Jag tycker man ska vara på plats 3 timmar före. I alla fall när man ska blogga, definitivt. Som ni kanske ser, jag vet inte hur det framgår, så är väl inte det här någon av de charmigare arenorna. Jag tycker att den har lite känsla av betongbunker och gammalt domusvaruhus. Men jag har upplevt otroligt många fina stunder här, i synnerhet slutspelsdraman som var helt fantastiska. Som den gången när Ovechkin och Crosby gjorde varsitt hattrick i samma match. Det är en av de absolut bästa matcher jag sett här borta faktiskt. Och jag tror det kan bli kul nu med. Vi har svenskar som gör det riktigt bra här den här säsongen. Washington har inte riktigt hittat sin identitet, känns det som. Men om ni inte säger något till Husse då, så är ju Niklas Bäckström lika bra som vanligt. Vi har Andrei Burakovsky som är en av ligans bästa rookies. Och så har vi framförallt Marcus Johansson som har gjort riktigt bra i år. Klivit fram och är en av Sveriges hetaste målskyttar i ligan. Han har redan gjort fler än han gjorde på hela fjolårssäsongen. Ska se om vi inte får prata med honom lite senare. Ja, titta. De har ju bäst och mest popcorn av alla på den här pressläktaren i Washington. Och det får man inte missa att utnyttja, eller hur? Det är jävligt dumt. Jag kommer bjuda handen. Ja, då ser vi farväl från Washington. Och tyvärr gör det från hotellrummet för Satan också. Han jag skrika och hockeystudions vägnar för på övertid när bara 18 sekunder återstod den och sånt. Så förlorade Capitals den här matchen mot Columbus trots att de hade dominerat rätt kraftigt under större delen av matchen. Men stött på patrull i form av Bobrovski i Columbus-målet, han var väldigt bra. Och jag skrek Satan inte för att jag är Washington-fan så mycket, utan för att det betyder att då blir det betydligt svårare efter förluster att få hålla på och filma och ha roligt med spelarna. De försvinner snabbt då, sådana gånger. Så har det alltid varit, så är det. Så var det, jag kommer ihåg Huselius, alltså, han höll man ju på att få stryk av när han hade förlorat. Nej då, inte alls. Men spelarna är inte så glada när de förlora, och det är väl självklart. Och när jag kom in i Washington som prins så var alla borta. Inget konstigt med det. Så ingen filmsnutt med Mojo, Johansson eller Beckis, tyvärr. Istället får ni se mig igen här på hotellrummet. Som ändå säger att det har varit roligt att vara i Washington. Roligt att filma för er, trots att jag fick skämma ut mig ute på gatorna. Och jag tycker att ni kanske kan ta och prata lite om Washington och så. Husse kan ju till exempel berätta lite mer om hur bra Beckis är, eller hur? Ja, Husse är inte med oss, men vi bollar väl den frågan till Garpenlöv. Hur bra är Beckis? Nej, men han är ju fantastiskt bra. Det är en av
en av deras bästa framspelare. Han spelar med Ovechkin varje dag. Så att det är en grym spelare som jag hade med i mitt OS-lag. Men Husse, på något sätt så gillar inte Husse Bäckis. Och tycker att det finns andra som är bättre än han i den positionen. Men kan det inte vara så, och det ska vi kanske fråga Husse Elusson själv också, att Bäckis har ju fått spela med Ovechkin, en fantastisk framspelare, hela tiden. Att han kanske är avundsjuk att inte han har fått de här möjligheterna. Ja. Ja, det kan inte jag svara på. Det måste han svara på själv. Men vi kan konstatera att Bäckis är en grym framspelare. Och man får inte spela med Ovechkin varje match om man inte är det. Mm. Så att, och han har ju producerat ju även utan Ovechkin vid sin sida också. Så att det spelar ingen roll vem man spelar med. Han hittar vägar att passa fram andra.